Ja, då så ska jag be att hälsa er hjärtligt välkomna till den här föreställningen Himmel och jord. Detta är faktiskt en del av ÖYK:s 100-årsjubileum. Vi har firat hela året. De här artisterna som ska uppträda här för er här är ganska upptagna och vår lokal är väldigt upptagen. Så vi har prövat ett par månader förra året och det stämde inte. Men nu stämmer det. Ni är väldigt, väldigt välkomna. Det är spännande med Martin, han är ju med i vår styrelse och jobbar väldigt mycket med bordtennisen. Och Eva-Karin, hon jobbar på sitt sätt. Så egentligen jobbar hon som utkastare i Kina. Hon ville tala om det, att jag skulle säga så. Hon vill inte ha några applåder. Innan efter konserten, den som applåderar innan har hon lovat att hon kastar ut. Så är det med. Så att, ja, som ni alla vet då så är det en jättegod smörgås och kaffe efteråt. Så jag hoppas att vi tillsammans här får en jättefin kväll. Det är inte dåligt att det är så många som har slitit en fredagkväll, det uppskattar vi verkligen. Så den här pigge 101-åringen över i IK hälsar er återigen hjärtligt välkomna till den här underhållningen. Och nu vet jag egentligen inte vad som händer, jag har bara fått ordet att lägga tillbaka den mikrofonen där.